Gustav Vesslau, Djurgårdens målvakt, derbyvinst mot AIK. Hur roligt är det? Det är jätteroligt, framförallt för våra fans. Det är de vi spelar för såna här matcher. Så att det var väldigt roligt att kunna bjuda dem på en trepoängare. Hur var matchen för dig då? Ja, det var väldigt roligt. Jag hade höga förväntningar på publiken och stämningen. Och alla mina förväntningar infriades, så att jag hade väldigt roligt under hela matchen. AIK-fansen sjöng till dig att du inte platsade i Gnaget. Ja, jag fick höra det precis. Jag hörde faktiskt inte det under matchen, men det var fint av dem. Det var kul. Du hörde inte det? Nej, men jag fick ju reda på det här efteråt, så att det var kul ramsa. Stämmer inte, men det var kul ändå. 32 räddningar sett över matchen. Är du nöjd med din insats? Ja, nöjd. Tyckte jag spelade bra. Vi var lite nervösa i första. Jag vet inte om det var prestationsångest eller vad som helst, men det blev inte alls bra. Och sen ryckte vi upp oss och kom ut i andra som ett helt nytt lag, som det heter klyschan. Och sen nöjde vi matchen därifrån, tycker jag. Vad sa ni då i pausen? Ja, vi behövde inte säga så mycket. Det var ingen som behövde höja tonen eller någonting, utan det var bara... Vi visste att det här håller inte. Vi måste spela bättre för våra fans. Och det är mycket tid att jobba kvar på, så att vi fortfarande är med i matchen. Så att alla måste upp. Ja, det lyckas vi med. Bra moral. Vem vann målvaktsmatchen då? Ja, det kan inte jag svara på. Det är upp till alla som journalisterna. Hur firar man en derbyseger mot AIK? Ja, det blir väl... dricka lite cola. Kanske käka något gott och sen upp och träna imorgon igen. Det är en tajt och lång serie, så att det gäller att inte fastna i varje match för mycket. Utan nu ska vi iväg på en roadtrip här i Luleå och Timrå, så att nu får vi ladda inför den.